I am back from the intro. And guys, okej, skit. Nej, men i alla fall, ni ska få se videon nu från när jag tävlade Carvino igår. 1.20 runda, det var en A0, så det var på tid då. Och jag låg etta tills nummer 50 av efteranmäld. Så jag var ju typ först då. Så vi fick vänta typ hela klassen. Men jaja. Nu kommer i alla fall videon från det. Så let's go! Och nu har ni sett videon från det och det såg väldigt, väldigt bra ut. Jag ville ju komma etta, för det är alltid kul. Men ja. Men nu ska jag gå ner till stallet, för idag är det Tottes tur att tävla, så vi får se hur det går. Men ja, så jag ska sätta på mig lite skor och sånt, så ska vi dra ner. Och alltså, det är så fruktansvärt kallt alltså, det är så kallt. Oj, tappar jag mina vantar. Nej, men alltså, det är väldigt, väldigt kallt. Fruktansvärt, alltså. Och så är det ju inte det finaste vädret heller. Kunde gärna liksom vara inga moln, bara sol. Det skulle vara fett nice. Wow, där är lastbilen och där är Saira. Our dog. Hello, do you want to say something to my vlog? It's a really fun experience. Aj! Där är han. Kom igen nu. Nej, nu ska jag fånga in honom så vi hörs snart. Wow. So what's up nu, så jag kom ner hit till sadekammaren och Totte inne. Han var lite svår att få tag i. Men nu så ska jag packa in lite grejer. Så ni ska få timelapse på det. För jag har svårt att vlogga samtidigt jag packar liksom. Så ni får en timelapse, så check it out. Nu är allting packat och klart. Här har vi trends, här har vi hjälm, här har vi en väst, här har vi hö. Och här har vi sadeln. Very nice. Och nummerlappen är där. Så very nice. Men nu så ska vi gå och kolla in Totte, hur han mår. Om han är taggad eller är han otaggad, det får vi se nu. Nu så är jag på väg till ridhuset för att kunna hämta mina sporrar. Så jag glömde här igår. Nej, förrgår blir det när jag är dressyr. Så nu ska jag gå och hämta dem. Och jag är även ledsen för om jag inte har någon energi. Det här är fan tidigt på morgonen när jag är trött alltså. Så no energy in the vlog. Och här har vi dem. Ska vara med dem. Very nice. Oh, what's up? Nu är jag Totte klar. Kolla på. Visst är du fin? Ja, det är mycket fin. Det är mycket fin. Så nu ska jag lasta in honom. Och mamma gick och hämtade Lisen. Och tog in Saira. Så jag får lasta in honom själv. Och jag får lösa överfyllningen på något sätt.
något sätt. Det löser sig. Nu ska jag sätta på laddgrimman på Tottis. Och sen ska vi börja rulla när du är inlastad. Totte, är du taggad? Oj, kolla in den här vinkeln. Så där, nu är Totte lastad och det är dags att rulla, så nu drar vi. Vad säger hästskötaren och ryttaren? Ja, jag är supernöjd med hästen. Vad säger ryttaren? Lite svår. Var han svår där? Vad gör han när han är svår liksom? Eller vad känner man? Han är stark. Aha. Att han vill springa iväg eller att han... Tack. Benen. Kom igen. Lovely.
sist deltagare i laget Ida Jansson, Hedman, Lövund, Nias Håkansson, Munsbro, Mackintosh, Fridre Bergman, Lissi och Mia Gråberg och Rani Kristanko. Då kör vi igen då. Igen då, Tindra? Ja. Tyvärr. Lia, så hade du gjort utan din hästskötare idag? Nej, det hade inte gått. Och what's up, nu så jag har kommit hem. Jag tror att min mamma har filmat väldigt mycket och sen med våra kompisar Tindra och Titti har också filmat massor. Så jag, ni fick se lite det som de har filmat. Jag hoppas att det blev bra i alla fall. Yes, nu så har vi kommit hem då. Home sweet home. Och jag ska gå ut och packa ut mina grejer. Och så ska vi gå och ge det här till Totte. Det är något äpplar. Så det ska vi gå ge. Men jag ska packa ut alla grejer nu. Så let's go. Och så ska jag berätta även om resultaten och vad jag kände och bla bla bla. What's up, nu så har jag kommit hem då. Och jag ska berätta lite om resultaten som jag fick idag. Och resultaten i eliten med elitlaget då var att jag gick dubbel nolla. Gick nolla i grunden och nolla i omhoppningen. Det var lätt A plus. Och det var jättekul. Men vi slog inte runt sen omhoppningen, vilket kanske var lite synd. Men vi kom i alla fall på en andra plats. Och sen så hoppade jag med så ben efter. Och det gick inte alls som planerat. Jag vet inte om jag känner för att ta med den filmen eller inte. För det var väldigt, väldigt dålig ridet av mig liksom. Så det var lite synd. Men Totte gjorde absolut sitt bästa, vilket jag älskade. Men det var lite bättre, lite mindre bra av ryttan. Men jag vet inte om jag tar med filmen från medes och ben, för jag tycker att det är ganska onödigt. Men det kanske är folk som vill se det. Jag vet inte. Men jag, när jag sitter och redigerar här får jag göra ett beslut. Jag vet inte om jag tar med filmen från medes och ben. Vi får se hur jag gör när jag sitter och redigerar den här videon. Nu ska jag i alla fall packa ut alla mina grejer. Let's go!
Och WhatsApp. Oj, den här är ojämn. Nej, men WhatsApp nu så har jag kommit hem och ja. Vi stänger den här dörren. Och WhatsApp nu så har jag kommit hem och jag ska avrunda vloggen, för den här videon ska komma upp idag på söndag. Så jag ska hem och redigera, eller hem. Jag är hemma och ska redigera här vloggen, så ska ut. Nu är vi kväll. Så om ni kollar på den här videon så får ni kommentera något fint liksom och gilla videon. Om ni är nya på kanalen, jag ser typ att det är 60% som inte prenumererar. Och vad sysslar ni med? Ni måste klicka på min prenumerationsknapp så ni inte missar mina videos helt enkelt. Och det är väldigt, väldigt spännande liksom. Men ja, ni har inget mer att säga. Så hörs i nästa video. Så peace out!